Till lucka nummer 9 i MO Levande julkalender i Gamla stan. Hej allihopa! Hej. Trevligt att se er. Vi ska börja med en sång som jag skrev för några år sedan som heter Håll om mig, och den har en viss förankring just Gamla stan. Håll om mig om du kan, när du
ensam är inte stark. Ensam är bara ensam. Och som coach när jag är ensam så är jag näst intill oduglig. Men tillsammans med andra kan jag vara bäst. Jag är en lagspelare. Jag är uppvuxen med ordet solidaritet. Min pappa, han gav mig trygghet och lite humor. Han sa båda fötterna på jorden. Min mamma, hon gav mig vingar. Hon sa, du kan bli precis vad du vill. Mina syskon såg till att jag hade laganda i blodet. Man fick hjälpas åt, man fick hjälpa till. Och var alltid roligt? Nej. Men orden, hur svårt kan det vara? Det hjälpte mig att gå igenom hela min familjs underbara samvaro. Jag är förbundskapten för flickor 15 år i fotboll. Och laganda är någonting som är väldigt, väldigt viktigt. Vi går ut på fotbollsplan och vi brukar säga att vi är varandras miljö och vi ska göra varandra bra. Den här gröna gräsmattan, den har två mål, den har linjer. Och vi vet att vi ska, de här linjerna, det är våra värderingar. Det här vi ska vara, och om någon tittar på oss så ska vi vara stolta över det vi visar upp. Vi visar upp samma mål, vi drar samma mål, vi kämpar åt samma håll. Och vi har en grön gräsmatta. Den är inte grönare på andra sidan. Den är grön där man vattnar. Och den känslan gör att vi mår bra. För vi ska prestera. Vi ska göra vårt allra, allra bästa. Jag har varit med Lotta Schelin som springer in och gör mål. Jag har varit med amerikanska Abby Wambach som nickar in mål. Jag har varit med kinesiska Sun Wen som dribblar in mål. Och i sommar så kommer jag nog få se Kosovo Aslani göra mål i VM som är i Frankrike. Och det handlar om att göra varandra bra. Då behöver man fundera över vad är jag bäst på och vad behöver jag hjälp med. Som fotbollsspelare behöver man orientera sig. Man behöver titta till vänster och titta till höger för att se att vi är olika. Precis som i samhället i övrigt. Alla är vi olika och olika är bra. Någon är vänsterfotad, någon är snabb, någon kämpar jättemycket. Och en tredje, ja, den får ta med händerna. Tillsammans så kan vi göra varandra bra. Om vi också förstår våra roller. En del får huvudrollen, andra får en biroll. Men det är tillsammans som vi gör varandra bra och vinner. Vi blir framgångsrika. Jag tror att på fotbollsplan så kommunicerar vi med en bra passning. Och vi kan bestämma vad som är en bra passning. Hur är vårt kroppsspråk? Hur är vårt språk? Vi tycker att det är viktigt. Vi säger ifrån på fotbollsplan om det inte låter bra. Det är inte okej. Vi behöver uppmuntra oss när det går bra och vi behöver uppmuntra att säga bra saker. Det är först då som man mår bra och kan göra sitt allra bästa och vara sitt allra, allra bästa. Jag är ledare och jag är en spegel. De här 15-åriga tjejerna, jag vill vara en förebild så ofta det går. Och det innebär att jag har ett bra kroppsspråk, jag har ett bra språk och jag försöker göra mitt allra, allra bästa. Och jag försöker, den här spegeln, att göra dem medvetna om hur är våra barn? Vad gör våra barn när de gör sitt bästa? Och att de sedan tar ansvar för det de är och det de gör. Det är först då som vi alla mår bra och kan göra mitt allra bästa. Att se alla, alla vill bli sedda, tror jag. Och därför säger jag till spelarna, när du ser mig, när jag finns i dina ögon, när jag vet att jag finns till, när du hör mig, när jag finns i dina tankar, när jag kan vara den jag vill, då flyger mitt hjärtas fågel. God jul på er, tack!
Sofia. Vi ska avsluta med en sång av Bob Dylan som har översatts av Mikael Wiehe. Och det är en hälsning för oss och hoppas att ni fortsätter en bra adventstid. För att jag älskar dig. Och det är vi som arrangerar den här levande julkalendern. Jag tycker vi har haft en helt magisk lucka. Tycker inte ni? Ja! Vi vill ju ta fram de som har medverkat en gång till. Som hon berättade så är hon tränare för landslagets tjejer i fotboll 15 år. Och hon har också tränat damerna i Sverige och USA. Välkommen fram Pia Sundhagen! Härlig sång och musik har Irma Schultz-Keller och Hans... Irma Schultz och Hans... Mark. Jag vill också tacka dem som har delat ut pepparkakor.
Och vi får vara på Stockholmsgillet. Det är de som har öppnat sitt fönster här. Och nu så har vi ordförande Kristina Ljunggren som vill säga några ord. Hej alla kalendergillare och Stockholmsälskare. Stockholmsgillet, det är en religiös och opolitisk förening som verkar för att försköna Stockholm. Göra människor intresserade av Stockholm. Bevara Stockholms själ. Och som hjälp till det så är det vi som arrangerar Stortorgets julmarknad. Och överskottet, det går till stipendier och forskning och försköning av stan. Det är väl bra? Och om ni är sugna på fler luckor så öppnar vi lucka nummer 10 imorgon på Tyska Brinken 19. Då är ni varmt välkomna dit. Tack för att ni kom. Hej då!